högt så du klarar den första kanske. Är den på film? Spelar den in nu? Ja. Okej, nu är det Mattias. Det här är typ 1,30 meter. Mattias, superlimbo. Kör nu, kör. Do it. Kom igen. Mattias. Fram med bröstet. Nej. Nästan. Försök igen. En gång till. Du tar det. Du ska också komma. Kom igen Mattias. Kom och hoppa. You can do it. Ska du hoppa över? Nej. Kom igen nu limbo. Kom igen, börja gå ner tidigt bara. Okej. Kom igen nu. Kom igen nu. Ja. Yeah. Klarar det? Nej. Du får inte duska. Jo, du måste bara fortsätta. Det gör inget om du ramlar. Du kommer fixa det här. Böj med på ryggen. Ja. Böj bara. Jo, det var böj. Du ramlar inte. Mattias. Det är lugnt. Mattias. Ja, du ser ju. Bra. Ja, och det ska jag göra. Kom igen nu. Var det spänt och fan här? Ja, men det är bra. Ja, men det är bra. Kom igen. Bra träning, vet du. Men du vet inte, du vet så städa långt ifrån. Ja, nu kör vi. Men det svåraste är det. Ja, men gör så. Det är att gå. Ja, men stå inte så långt bort då. Kom igen nu Mattias. Okay. Då tar vi det här. Nu då. Kom igen. Det är därför du måste börja på benen så. Kom igen, en till Mattias. Ja, därifrån. Spring mot dig. Kom igen nu, nu tar du det här. Du måste göra så. Jo. Börja bak ryggen. Om du gör så här kan du inte börja bak ryggen, det ser du. Det tar ju stopp en gång. Bara så. Du måste börja så. Sådär! Så kör! Du kommer! Går ni, gå! Kom igen nu! Nej! Lastbilen kommer! Fan, du får stretcha lite! Nu har ni...